säger jag så här som att ingenting har hänt. Det ser ju bara för jäkligt ut. Men jag har valt att starta den här lördagen med en ansiktsmask, en härlig dusch. Lille V sover, solen lyser, kaffet är på gång och alltså jag kan inte ta mig själv så det görs när jag ser ut så här. Det funkar ju inte. Men jag får passa på när V sover att ha masker. Nej men det här går ju inte. Sådär, lite bättre och jag har ett helt fantastiskt glow om jag får säga det själv i ansiktet. Hörrni, jag tror inte jag sa välkommen till en ny vlogg så jag gör det nu. Välkomna till en ny vlogg. Det är lördag och eftersom att min plan är att jag ska göra den här, eller ha den här kanalen nu som lite som det var förr. Där det var enkelt och kul och lätt så tänker jag att varför inte ta tillvara på ja, gamla traditioner. I och med att vlogga på lördagar. Nu undrar jag om Lille V vaknar. Nej, falsk alarm. Nu har vi tagit en väldigt lugn och skön morgon. Och min plan är att jag ska ta mig in till stan här nu snart. För att hämta ett paket. Och eventuellt ta mig in på ett konditori. Hur svårt ska det vara att säga det ordet? För att köpa en bakelse eller två. Jag var inne och köpte en kaffe igår. När jag och min kompis var ute och gick på någon promenad. Och råkade se något som såg fantastiskt gott ut. Och jag tänker att det borde väl jag och Johan ha till morgonkaffet. Är det hund eller man som kommer? Nej. En man som kommer. Jag har inte kunnat sluta tänka på den här bakelsen i alla fall. Så jag hoppas att vi ska göra det. I alla fall ska jag ha en. Jag vet inte hur mycket. Min kära man är sugen på att ha det. Men i vilket fall. Välkomna till en lördag i mitt liv. Klockan är 21. Och vi ska göra oss i ordning för att gå in, eller vi har gjort oss i ordning rättare sagt, för att gå in till stan. Solgrillerna är på och jag känner mig riktigt vårig och snygg. Bomberjacka, sneakers, what more to ask. Och jag har sålt in min idé att köpa bakelser till min man. Han gillar idén. Idag har jag vinden med mig. Idag blir det bakelse. Tänk vilken katastrof om det skulle vara så att bakelsen nu inte är gott. Att jag har gått och suttat och tänkt på den här bakelsen. Det är över ett dygn nu. Och så är det inte bra. Ja, det finns en risk med det. Men nu tänker vi inte på det utan nu tänker vi på att inhandla den istället. Och hämta paket. Bakelse inhandlat. Det ska bli spännande älskling. Smaka kola kaka, bakelse. Har jag sålt in det bra tror du? Nej. Alltid. Lilla Milleman är supernöjd. Fantastisk dag i våran lilla stad. Det här var intressant. Två ballonger som hänger från en balkong. Ska vi se. Där. Är det kalas tro? Kanske. Vi är ute här i solen i alla fall. Johan är bara uppe och lämnar våra grejer. Så att vi, jag, Lille V och Milan står här och väntar på honom. Då ska vi gå vidare sen. Fantastiskt väder idag. Kommer du din skit? Här, du sitter här. Varsågod. Knäppis. Det har blivit dags. Vi har kommit hem ifrån vår promenad i det blåsiga, härliga vädret. Och nu har det blivit dags att testa den här bakelsen som jag inte har kunnat sluta tänka på. Sen jag såg den i butiken igår. Och som sagt, jag har övertalat min man. Nej, det har jag inte gjort. Jag har bett honom frågat om vi kan ta det idag. Och nu, sanningens minut. Är den lika god som
Den ser ut att vara. First impression. Unboxing. Ja, men hur fina är inte de här? Alltså seriöst. Alltså älskling, detta är inte alls vad jag trodde det skulle vara. De är lätta. Det kanske är någon maränggrej. Titta. Vad tror du? Is eller dis? Det ser ut som någon marängsak. Mm, det kan det nog vara, för den är väldigt lätt. Mm. Oj, det är jättemycket maräng, eller? Mm, kanske inte var riktigt samma som. Jaha, det är inte grädde på toppen här. Någon smörknapp. Mm. Alltså, jag trodde ju att detta skulle vara en... Någonting helt annat kan jag säga. Mm. Lite mer gräddig. Okej, okay, väldigt fin i alla fall. Väldigt söt. Ja. Jag trodde det här mer skulle vara en bakelse av det slaget, att det var mycket grädde. Alltså du vet, det här sött versus salt. Men god. Ja. Men lite disappointed. Jag vet inte om vi köper den här igen. Nej. Men det duger. Min kära man har gjort middag till oss. Någon... Ja, jag vet inte vad det är, men... Vad är det för något? Jordnötssås? Halv misslyckad jordnötssås med helt misslyckade grillspett. Okej. Okay. Så halvt och helt med ris och sprat. Tror det kan bli gott i alla fall. Jag blev bara lite sugen på att testera jordnötssås. Mm. Vanilla. Men det smakar bra i alla fall. Ja. Det är egentligen konsistensen av det. Alltså, jag däckade typ efter maten. Det var så sjukt gott att jag åt lite för mycket. Vilket ledde till att jag blev typ lite matkomig. Och har spenderat nu... En timme typ i soffan. Jätte skönt. Jag har inte somnat riktigt, men ändå bara att ligga och ta det lugnt och vila efter maten. Är det vuxen tant poäng på mig här nu, eller hur ligger det här till? I'm just wondering. I vilket fall, jag har ju hämtat paket förut. Och jag tänkte att vi skulle ta och öppna upp det paketet här och nu. Och när vi ändå står här kan vi ta och konstatera att jag har... Väldigt fina blommor här. Från det till det. Ska du hjälpa mig då? Yes. Jag har ju då beställt en ring light. Alltså en ringlampa, studielampa. Och jag har ju velat ha en sån här hur länge som helst. Så jag hoppas att jag har beställt rätt. Och jag hoppas att den fungerar. Och jag hoppas att den är bra. Och att jag nu då kan ha... 3 ljuskällor istället för 1. Looking good. Det här fick mig att tycka att det här blev lite mer seriöst. När man får en snygg, eller ja, snygg kanske inte var. Men när man får det i en väska. Och så ses jag på stativet här nere. Detta blir bra hörni. Vi tar och fortsätter. Känns dock lite plastik och är mycket mindre än vad jag trodde att den skulle vara, om jag ska vara helt ärlig. Men vad fan. Nej, men jag orkar inte. Det här var ju inte min plan. Det var ju inte alls det jag ville ha. Jag trodde att jag hade köpt med väggeltak. För kan säga att man har USB-källa med sig överallt. Inte jag i alla fall. Ja, men fasen vad segt. Ja, det kanske funkar hur bra som helst. Den här känns lite plastig. Alltså jag har ändå lagt lite pengar på detta. Inte jättemycket, absolut inte jättemycket. Men ändå lite pengar, och då var den här på rea ska jag säga. Så att egentligen är den svindyr. Så nu blev jag jättebesviken.
Men, jag ska inte säga ut någonting i förskott. Jag ska fortsätta sätta upp den här. Ja, hög är den ju i vilket fall. Och då har jag bara tagit upp ett steg här nu. Så vi får väl sätta in den i ett USB-minne. Och så får vi se om det fungerar. Nu hittade jag en sån där liten adapter så jag har den i väggen. Här har jag den här. Här har jag den. Och den här har jag lysa, så det är positivt. Vi kollar. Ja! Det finns olika funktioner. Åh, man kan få ännu kallare. Den fungerar. Den fungerar, hörni. Av, på. Och så har jag då den här. Så jag kan sätta på varmt eller kallt. Jag kan öka styrkan och jag kan då sänka styrkan. Men hörni, det är ju så himla bra. Ja, nu har jag mitt ljus här ifrån min ring light. Det är ju perfekt att bara ha lätt och enkelt så här. Alltså, jättebra. Jag ska se hur det blir om vi tar och ändrar lite. Nu när jag då har. Om vi tar det vita ljuset. Där har vi det vita ljuset. Det är ju perfekt det här. Den dog. Varför dog den? Ja, men jag orkar inte. Jag kan få köpa en riktig adapter istället för att hitta en mobilgrej. Men ja, den fungerade ju i alla fall. Sen så ringde även mina föräldrar. Nu precis. Och sa det att de... Jag tänkte åka förbi stan. Jag ville komma förbi och säga hej till Lille V. Och den umgås med oss lite. Så de ska faktiskt komma förbi på en liten spontanare. Hon sa det. Ska vi köpa med oss någon mat till dig? Varpå jag sa nej, jag vill inte äta något mer i år. Så de kommer i vilket fall komma förbi en liten snabbis. Så jag tänker att jag ska göra en liten sån här supersnabb clean här hemma. Jag vet att jag inte behöver ha det städat. Mina föräldrar kommer. Men... det känns bäst i hjärtat om det är det. Så jag skulle helt enkelt ta och köra lite racerstädning här. Medan Lille V fortfarande sover. Så där, nu har det blivit mörkt hörni. Klockan är nu 10:55, snart 10:50. Mina föräldrar har varit här och de har åkt hem. Och jag har sminkat av mig och borstat tänderna och gjort mig redo för kvällen. Jag tänker att jag ska gå och lägga mig med Lille V. Han är fortfarande vaken. Jättetrött dock. Han har haft lite ont i magen nu under kvällen. Så jag tror att det kan vara det som spökar. Men sånt är livet. Mammalivet helt enkelt. Hörrni, jag vill bara säga tusen tack för att ni har varit med mig idag. Det här har varit en riktigt mysig och bra dag. 100%. Jättebra dag. Och det känns himla kul att ha startat upp det här nu igen med den gamla goa energin från 2017 tillbaka. Alltså det låter så dumt om man säger så. Nej, men det känns som att det är en ny start med en ny härlig energi här på kanalen. Så jag tycker att det är super duper kul. Men hörni, tusen tack för att ni kollade som sagt. Glöm inte att gilla, dela, kommentera och självklart prenumerera så ses vi igen i nästa video. Ha det bäst nu, så gott sen. Puss på er.